det kanske finns 170 miljoner olika rymdskrotsobjekt i omloppsbana runt jorden. Jag heter Johan Köhler. Jag jobbar på Rymdstyrelsen och där ansvarar jag bland annat för rymdskrotsfrågor. Rymdskrot, det är ju delar som, av rymdfarkoster som vi har skickat upp. Det är allting som inte fungerar längre i omloppsbana runt jorden. Det har blivit kvar där efter gamla satelliter. Det finns gamla raketsteg som hjälpte till att sända upp satelliterna. Det finns en massa delar efter farkoster som har gått sönder. Kanske efter kollisioner, saker som man har tappat från rymdstationen och allt möjligt sånt. Dels bildas rymdskrot genom det material som vi sänder upp och som blir kvar där. Men det kan också spridas och förvärras genom kollisioner med sig självt eller med andra rymdfarkoster. Och för framtiden då är man orolig att det här kan få en lavineffekt. Ett rymdskrot krockar med ett annat, det blir flera rymdskrot som sprids. De krockar med ytterligare farkoster eller rymdskrot och allting går vidare som en lavin. Och det kan leda till att rymdskrotsproblemet blir ohanterligt så att vi inte längre kan ägna oss åt rymdfart. Trots att en del av rymdskrotet städar sig självt genom att brinna upp i atmosfären när det kommer ner till jorden så är rymdskrotet ändå ett problem. Och det beror på att det försvinner inte tillräckligt fort. Vi förnyar den här uppsättningen med rymdskrot snabbare än den tas ner. Och vi har just den här risken med lavineffekten som kallas för Kessler-syndromet. Som kan göra att det blir ohållbart att bedriva rymdfart i ställen runt jorden som är för nedskräpade. Det liknar egentligen hur vi såg på haven förr. Man såg haven som outtömliga och man kunde bara spola ut alla sopor som vi hade, alla föroreningar ut i haven utan att det gjorde något. Sen upptäckte man att haven faktiskt, trots att de var så stora, tog skada av detta. Det är på ungefär samma sätt med rymden i jordens närområde. Att vi trodde att här finns det hur mycket plats som helst och det visar sig att nej, riskerna för kollisioner med de satelliter som vi är beroende av blir för stora och det måste vi hantera. Rymdskrotsproblemet vill man hantera på flera olika sätt. Det ena är att vi ska, redan när vi sänder upp rymdfarkoster så ska vi ha en plan för hur de ska tas bort så de inte blir kvar för länge och orsakar rymdskrot. Och dels planerar man att i framtiden kunna plocka ner rymdskrot på olika sätt. Dessutom så använder man radar från marken för att hålla reda på var allt rymdskrot som är tillräckligt stort, gränsen går ungefär vid 5 cm idag, var det befinner sig, vilka banor det har, så man kan förutse om det kommer kollidera med andra farkoster. Då kan man be den som använder den satelliten, ifall det går att flytta satelliten, höja banan lite, sänka banan lite så att man undviker kollisionen och på så vis kan man också få rymdskrotsproblemet att bli mer hanterbart. Just med de här radaranläggningarna som man har så håller man reda på ungefär 22 000, 25 000 olika objekt. Det inkluderar alla satelliter också som används, men också rymdskrotet ner till en 5 eller 10 cm storlek. Men det finns mycket mer som är mindre och då rör det sig om hundratals miljoner. Jag har sett en uppskattning som säger att det kanske finns 170 miljoner olika rymdskrotsobjekt i omloppsbanan. Rymdskrot blir inte kvar för evigt i rymden. På låga banor kring jorden så kommer det ner på några år. Det beror på att det bromsas upp i den tunna atmosfär som finns där uppe. Kommer man lite längre ut i högre banor, då kanske det tar längre tid, 25 år, 100 år, 1000 år. Och är man riktigt långt ut i banan runt jorden, då kan man räkna med att det aldrig kommer ner egentligen. Men då kan man flytta en satellit till exempel, när den ska tas ur bruk så kan man flytta det till en så kallad kyrkogårdsbana eller graveyard orbit som ligger på ett ställe där skrotet sen inte blir i vägen. Idag så har vi överenskommelser mellan jordens olika länder att man ska ta hand om rymdskrotet bättre.
Och det finns till exempel en regel om att om man sänder upp en satellit så ska man ha den antingen ur bana så att den har brunnit upp i atmosfären eller bort i en kyrkogårdsbana inom 25 år efter att man har tagit satelliten ur bruk. Och det är ett regelverk som man använder för att som begränsar nedskräpningen i rymden. Det här kanske inte kommer att räcka, men det är en start i alla fall. Som ett annat verktyg så tittar man på möjligheten att ta ner rymdskrot från rymden. Och då finns det olika tekniker som man håller på att utveckla nu. Det här är ingenting man gör än alltså. Men då kan man till exempel tänka sig att sända upp en farkost som sänder ut ett nät som fångar in ett rymdskrot och drar ner det, låter det dras ner i atmosfären och där brinna upp till exempel.